Ja, det här är ju ett väldigt speciellt projekt. Vi är idag ju ungefär 3 kilometer norr om Tapulivuoma. Och det är ju ett uppdrag som vi har åt Kaunis Iron att utföra en restaurering av rikkärr. Det är ju cirka 300 hektar som vi ska restaurera. Och vi har nu påbörjat med 19 hektar i juni. Vi började då med att röja området här på sly. Och sen har vi ju fällt en del träd och det ska ju sen bort alla träddelar. Så då har vi kört bort dem med en bandgående maskin här. Sen har vi då nu påbörjat dämningen. Och den är ganska stor i sin omfattning. Det är ju 1 kilometer här diket och den ska ju dämmas med 23 dämningar längs med diket. För att få upp en nivå som stiger här på marken. Och det är ju kul att de vågar tro på en som börjar som en nystartat företag. Att man får chansen att visa att man kan utföra ett sånt här projekt. Så det är kul. Jag har kunnat rekrytera lokalt och fått en att flytta hit från Kiruna för att börja jobba åt mig. Så det, jag tycker det är kul. Ja, det är ju en väldigt fin arbetsplats det här att få vara ute i naturen och jobba. Och, ja, sen att det leder ju till någonting bra det här alltså. Och det är viktigt för naturen och för hela området att det bidrar ju. Jag har varit 22 år uppe i Kiruna och sen när man Emil erbjuder att det finns mycket att göra här så att då var det många pusselbitar som började falla på plats för att planera en flytt och få komma hem igen. Och det är jätteroligt att de satsar på det när det finns resurser här i Pajala-området. Och sen när det är unga människor som vågar ta den satsningen och köpa sådana här maskiner och få jobb till det. Det betyder jättemycket. Ja, det är ju en del av vårt åtagande egentligen. Där vi vill ha som mål att bidra med ökad biologisk mångfald i de regioner där vi verkar. Och i vårt fall är ju det Pajala kommun och särskilt då Kaunisvaara. Det är ju delvis då på grund av den påverkan som den befintliga verksamheten har haft, alltså att man har tagit mark i anspråk, men också för den kommande verksamheten som ju är planerad, som vi är i en prövning på just nu då. Vi har ju som ambition framöver här att vi ska göra de här typen av åtgärder, i det här fallet då restaureringsåtgärder, innan vi tar själva marken i anspråk så att säga. Så att vi gör åtgärderna innan. Och det betyder ju att vi har ett ganska intensivt arbete framför oss de kommande åren och det som är igång just nu. Men vissa delar kan komma att pågå framåt decennier också.